I veckans avsnitt av Studio Klassiker gästas vi av Frans Johansson som hjälper oss att reda ut historien kring Volvo Sportprojektet P1900. Dessutom blir det formgivaren Pelle Pettersson, traktorer och mopedkultur. Han gjorde tre, tre modeller, varav två kom till Sverige. De är ju något av det mest extrema som har gjorts i mopedvärlden, verkligen. Det var små, små raketer med fenor och ganska mycket, lite blinkningar till den han höll på men samtidigt då, han var ju väldigt ung när han var utlånad eller jobbade för NSU, Han var ju på med Volvo P1800 i samma veva. Och det där tycker jag man kan se. Men jobbade han som frilans då? Eller var det åt det italienska designhuset som han jobbade med mopparna också? Eller? Ja, alltså det här var under en period när han jobbade, jobbade på NSU, Han var anställd där och hans fästmö gick och hade tråkigt i en lägenhet. Jag pratade med henne hon var inte lika förtjust över den där perioden. <håll> Men, men eh, senare kommer jag ju jobba för designhuset. Då, så att säga. Men, men NSU var ett, ett han var anställd och gjorde, han gjorde en bil också. Det är inte så många som känner till det. Han gjorde NSU Prins 4. Mm -hmm. Han skissade på flera bilar varav några kom till prototypstadiet. Och fyran skulle då vara en, en följare på NSU prinz serien och Den hade små fenor och, och sådär. Men den kom ju aldrig i produktion tyvärr. Man brukar ju prata om Pelle Pettersson när han ritade i 1800 så sägs det att han gick på, på Pratts ja, i USA. Det stämmer. Och, men detta är alltså strax efter ja. då? Ja, men precis det stämmer. Han kom hem ifrån USA som nybakad eh, designstudent. Han hade ju bland annat praktiserat som ritare på, på, i Detroit. Pratts, det var en skola eller? Ja, det var en väldigt känd eh, designskola i, i New York. Som, Ja, det är ju unikt att, en, att, att man skickar över en, en svensk elev där. Han var då den första som gjorde något sånt. Och Det var hans pappa Helmer som drev honom verkligen. Eh, och eh, så hade ju han givetvis fått reda på att eh, ja, nu håller vi, håller vi på med lite sportprojekt igen här, pappa Helmer. Eh, kan du rita lite? Så han satt ju i USA och skissade på det där på kvällar och i skolbänken. Och, så att den var ju väldigt färdigritad när han kom hem igen och då satte det fart. Så att man valde just hans förslag. Då. Det är ju hemskt roligt att stoppa in den i någon slags Volvo spot kontext Också naturligtvis när man ser hur, man skulle någon gång vilja skriva en riktig fördjupande text om att gå på djupet i Helmer Pettersson. Ja. För han var ja. nog en mycket speciell herre som jag tror spelade sina kort väldigt väl i Volvo-sammanhang. Lyssna på veckans avsnitt av Studio Klassiker. Vi finns där poddar finns.